YouTube. Hon fyller 17 och jag fyller 16. Så vi är 16 tillsammans och 17 bäst, okej? Men vi saknar 10. Men det är okej. Okej, ska jag hålla för? Nej, men du, vad är det du ska uppskriva? Kom igen nu, vad är besticken och sånt? Jag kan själv. Dags att blåsa kanske. Okej, men man har inte sett om man blåser. Eller gör man inte? Nej,